På morgonen ser François att Back har många sår. Han visar perå. Spitz är borta. Nu blir det lugnt, säger François. Back visar att han vill vara ledare för draghundarna. Men François ställer Sollex på Spitz gamla plats. Back rusar på, solleks. Nej, nej! Se på Back! Spitz är död för att Back vill ha hans plats. ”Gå bort, Back”, säger François. Back morrar när François drar bort honom. När François inte ser kommer Back tillbaka. Han kör bort Solleks. François blir arg. Han kommer med sin stora klubba. Back går bort från François. François bestämmer att Solleks ska vara ledarhund. Back visar att han inte vill vara draghund. Han springer bort. François och Perrot jagar Back i en timme. Back visar att han inte kommer tillbaka. François går fram till ledarhundens plats och ropar på Back. Back kommer när François tar bort Solleks från ledarhundens plats. Back får vara ledarhund. Han lär sig snabbt. Han ser till att de andra draghundarna arbetar bra. Draghundarna vågar inte bråka med Back. Det finns ingen hund som är som Back, säger François. Perå tycker som François. Perot ser att draghundarna springer snabbt. De fortsätter sin resa tillbaka till Dö. Nu är vägen bra. Isen på floden är stark. Resan tillbaka till hamnen i Dö går mycket snabbt. Efter några dagar i Dya ska back- och draghundarna dra släden norrut. Sedan ser de aldrig mer Perrot och François. En man från Skottland tar över hundarna. De ska köra post till männen som söker guld i norr. Nu kan hundarna inte springa snabbt. De drar en släde med tung post. Buck tycker inte om sitt nya arbete, men han arbetar bra. Mannen från Skottland och draghundarna reser tillsammans med tolv andra slädar. Alla dagar är lika. Hundarnas bästa tid på dagen är när de får mat. Efter maten får hundarna springa som de vill. Back slåss med arga hundar tre gånger. Efter det vågar ingen hund bråka med back. Back ligger vid elden på kvällarna. Han ser in i elden. Back tänker ibland på domaren Millers gård i den soliga dalen Santa Clara. Back tänker på den stora vattentanken. Han tänker på hundarna Isabel och Toots. Han kommer ihåg mannen med den röda tröjan. Han tänker på Curlys död. Han tänker på att slåss med Spitz. Han tänker på allt som han vill äta. Men han längtar inte tillbaka till den soliga södern. Back ser in i elden. I elden ser han en annan värld. Där ser Back en man med korta ben och långa armar. Mannen har långt hår. Mannen är rädd för mörkret. Han har en klubba. Det sitter en vass sten på klubban. Han har en päls från ett djur på sig. Han har mycket hår på kroppen. På bröstet, armarna och benen är håret som en päls. Mannen springer lätt som en katt. En annan gång ser backmannen med pälsen sitta och sova framför elden. Han har huvudet mellan sina knän. Back ser ögon som glöder i natten nära elden. Back vet att ögonen sitter på stora djur. Han hör djuren röra sig. Back morrar när han ser in i den här världen. Det är ett hårt arbete att dra post Hundarna är magra och trötta när de kommer fram till Dawson. De behöver vila sig. Men efter två dagar är de på väg söderut med många brev som ska ut i världen. Hundarna är mycket trötta. Männen bråkar. Det snöar mycket. Snön gör vägen tung. Det blir svårt att dra släden. Men männen tar hand om hundarna. De lägger sig inte och sover utan att se på hundarnas tassar. Hundarna är trötta efter det långa och hårda arbetet under vintern. Hunden Dave är tröttast. När släden stannar för dagen gräver Dave ner sig i snön. Männen bär mat till Dave. Dave vaknar när släden ska åka på morgonen. Dave har ont. Det är något fel på honom. När släden kommer till Cashier Bar faller Dave. Männen låter Dave springa bredvid släden utan att dra. Dave vill tillbaka till sin plats längst fram. Men han är mycket sjuk. Han är arg för att han inte får vara med. Han faller och ligger stilla. När Dave kommer upp går han efter släden till nästa stopp. Mannen i släden går iväg en stund. När han kommer tillbaka fortsätter resan. Hundarna går, men släden står still. Dave biter av repen som drar släden. Han ställer sig på sin plats längst fram Mannen från Skottland bestämmer att Dave får gå på sin plats. Dave drar, men han faller flera gånger. En gång kör släden på Dave. Han skadar benet. Morgonen efter är han för sjuk för att fortsätta resan. Slädarna åker utan honom. Dave ligger i snön och skjuter sorgset när de åker. Mannen från Skottland stannar släden. Han tar fram sin pistol och går tillbaka till Dave i lägret. När mannen kommer tillbaka vet alla hundarna att Dave är död.